kommen zum Rekommendor. Wäre denn Spellemann zum Kommendor erstmal? Har ni Egyptens spelat, kanske? Ja, det är Egyptens som spelat på trexpel. Känner du inte den Kristoffer? Haha! Det var han som var i bröllopet mitt. Ja, lägg i mig och ta en vals då. Ta den som du dansar på, som vi spelat upp i bröllopet. Och där dansar vi in. Lägg i mig. Thank you.